Jag ska här då teckna en integral som beskriver det här färgade området i figuren. Så jag ser det att det här färgade området det går från 0 till 2 och är arean under den här räta linjen som har funktionen x adderat med 1. Så integralen då blir från 0 till 2 av den här funktionen. Så då blir det parentes x adderat med 1. D. X så där har vi integralen.